De klätt sig ut i höstens färger. De samlat sig kring fågeln som har lyft och flyger än. Kan hända människor bevingat den. De andra som i forskning söker mäta ut de människors flykt som går i flyktens väntan och väntans flykt. Det blivit tid i världen för att böja sig in under jordens klagan, in under det som varit och som kommer. Och tom är rymden, blott en sol ses lysa över dem som ännu känner sorg när allting hastar, när världen vänder sig i pina mot sig själv. I dessa forskare som bygger världen och tystar jordens sång finns ingenting av detta som är vi i lummig park på helig mark, helgad av vårt lidande. Så går ett människoliv förbi i tidens glam och storm och inte mycket blir det kvar, ett öde och en skönhet hos dem som lever stilla i en väntan. Det är också inte sådana här, det är ju som jag har drömt på, det är det här båten.